Okej. Vi kör, vi börjar med laguppställningar och vi börjar med som artigast med bortalaget, Jönstorps AIF. Jag vill ha en hand upp när ert namn löses upp. Nummer 3, Stefan Persson. 4, Per-Pelle Andersson. Nummer 6, Christer Persson. Nummer 7, Fredrik Holm. 8, Per-Pelle Andersson, känd i skivar, kanske, jag vet inte. Nummer 9, Magnus Möller. Nummer 11, Paulus Jämdahl. Nummer 12, Magnus Ingelsson. 13, Tony Persson. Nummer 2, Tobias Nilsson. Och 33, Claes Almeroth.